Hej och välkommen till denna miniserie där vi ska besöka kungafamiljen här i Gamla Uppsala och se vad de har gjort i området. Fornlämningsområdet här i Gamla Uppsala är ju otroligt magnifikt. Och redan ungefär 100 år efter Kristi födelse så flyttade hit en familj som var otroligt inflytelserik. Den här familjen kommer att beskrivas utav Snorre Sturlason som Ynglingaätten. Och de fick sitt namn just efter den första kungen, Yngve Frej. På denna tid så fanns det inget kungarike, utan det var snarare ett folk som följde en kung. Och här i Uppland så kallade man området för tionde land. Vi ser att det fanns 10 olika grupperingar, 10 olika grupper utav folk som följde ledare. Men kungen här, han var lite mer än de andra ledarna, för han var en religiös ledare som åkte runt mellan de olika folkgrupperna. Ifrån början så fanns det ingen by här i Gamla Uppsala, utan det fanns ett antal stora gårdar som låg på varierande avstånd runt omkring själva Gamla Uppsala. Kungen, han bosatte sig här uppe på åsen, vilket var ett väldigt strategiskt läge, för det här var ju den stora transportvägen från Gävle och faktiskt ända ner till Stockholm, för det var den längsta rullstensåsen i Sverige. Det var inte bara rullstensåsen som var det strategiska läget, utan det var också att det låg en bit in i landskapet. Precis som Tissö i Danmark så har kungen helt enkelt lagt sig en bit in från själva vattnet för att ingen ska kunna anfalla dem. Under 400-600-talet så etablerades faktiskt byn här i Gamla Uppsala och den anlade man ute på fältet här borta. Men kungen, han kom fortfarande att ha sitt område här uppe på åsen. Och här manifesterar man verkligen sin makt genom att anlägga ett enormt gravfält. Och går ni runt här idag så kan ni se ungefär 250 gravar med blotta ögat. Hur kan vi veta någonting om den här kungafamiljen och de här gravarna? Jo, vi har ju grävt en hel del, men så finns också sagorna som Snorre Sturlason skrev ner på 1200-talet. Och när vi har undersökt området så har vi märkt att man har gjort mycket, mycket mer än att bara anlägga massvis med gravar. Man gjorde enorma gravar, 5 stycken stora kungshögar. Man anlade också en stolprad. Och för att kungens hals skulle komma högre upp i landskapet så anlade man enorma platåer. Och de ska vi titta närmare på vid nästa avsnitt. Tack för idag. Hej!